Vargen i fårens kläder. En varg hade stora svårigheter att ta sig fram till fåren på grund av vaksamheten från schäfer och hundar. Men en dag hittade den skinnet på ett får, som hade flätats och kastats åt sidan. Så vargen satte den över sin egen päls och strosade ner bland fåren. Lammet som tillhörde fåren, vars hud vargen bar, började följa vargen i fårens kläder. Så att leda lammet lite isär. Han gjorde snart en måltid av henne. Och en tid efter det att han lyckades lura fåren. Och njuter av rejäla måltider. Berättelsens underväsning är. Utseendet kan vara vilseledande.